Mina erfarenheter av polisen är väldigt goda. Men finns det gånger då det är befogat med ett visst övervåld från polisens sida, tycker du? Sa du? Finns det gånger då det är befogat med ett visst övervåld från polisens sida? Befogat med ett övervåld? Ja. Men herregud, Hans, det är väl alldeles självklart att polisen måste ta till med hårdhandskarna. Men att kalla detta för övervåld, det är ju häpnadsväckande ordval. Ja, ja, men det blir inte så konstigt. Övervåld. Det är klart att polisen måste ta i med hårdhandskarna. Ja, jag förstår.